Jag heter Olof Östergren, jobbar på Acon AB i Lycksele och är delägare. Jag heter Johan Bålhammar och jag är VD på Acon AB. På Acon där jobbar vi med IT-tjänster. Det betyder att vi hjälper kunder med serverlösningar, vi hjälper dem med support, vi hjälper dem egentligen som en outsourcad IT-avdelning. Så man kan säga att de köper resurser både i form av människor och i form av tekniska lösningar. Och en stor del också av det här är ju att vi har en väldigt säker serverhall. En av norra Europas säkraste som finns i ett bergrum här i närheten. Men vi får inte visa var, därför sitter vi här. Ett konkret arbete som har gjorts genom FUI-projektet är att vi har låtit FUI, eller LTU, alltså universitetet i Luleå, göra en forskning och en utredning om återvinning av spillvärme från vårt datacenter. Och det handlar om att dels titta på hur man återvinner det på ett klokt sätt. Hur kan man växla upp temperaturen? Och det här skulle då kunna på sin sikt värma en industri inte så långt ifrån vårt datacenter. Så det är en konkret sak som har gjort. Sedan har vi genom FUI fått möjligheten att besöka ett antal mässor och utställningar alltså runt om i Europa. Träffa likasinnade, vara på fina bra seminarium som har gett oss faktiskt mycket know-how. Och även hjälpt oss att bygga ett nätverk framförallt i den här regionen då, mot Norrbotten och folk från Luleå Tekniska och även uppstartsföretag då från, som kommer från Umeå universitet. Och vi är väldigt stolta över att kunna göra det här, för det gör ju att vi kan bidra till miljöarbete och att vi kan också bidra till Norrland som en starkt område när det gäller teknisk utveckling. Och det hade inte varit möjligt om inte vi hade fått den här hjälpen på väg. Ja, men styrkan i att vara med i ett sånt här projekt är just att man får träffa andra, att man får influenser utifrån, att man kan få göra konkreta saker också. Det har varit tydligt i det här projektet och det är sånt vi tar med oss. Ja, jag kan helt klart rekommendera andra företag att få den här typen av stöd. Det största delen och det som har gett oss mest är att vi har fått träffa likasinnande företag i regionen och i Sverige. Och det har gett oss ett nätverk och hjälpt oss bygga nätverk som har varit väldigt positivt. Tack vare ett sånt här projekt så tar man sig iväg och gör saker och ting som man som företagare har man ofta dagen full. Och skulle inte de här projekten finnas och de här möjligheterna finnas, då skulle vi nog inte ha tagit tid att åka på de här mässorna heller. Så att det är bra att ha någon som ringer och tipsar och kommer med idéer och kallar till möten och så vidare. Så det har varit väldigt positivt tycker jag. I vår sektor som vi jobbar i tekniksektorn så finns det alltid nya utmaningar att ta tag i. Det är det som gör jobbet också så attraktivt och kul att gå till. Så det vi ser framöver det är väl en fortsatt utveckling av molntjänster, det är en fortsatt utveckling av energilösningar där man kan återvinna den värmeproduktion som finns. Det är också inom datamodellering och att få saker att hänga ihop helt enkelt, det som man kallar omni som ett populärt ord. Och dessutom har vi också ett projektstart imorgon faktiskt som är inom det här projektet som handlar om att tillsammans med nystartsföretag från Umeå inom e-handel försöka hitta ett bra koncept där vi här uppe i Norrland blir världsledande då inom e-handel.